jag måste fråga, jag är lite nyfiken så här. När man får hem en OS-guldmedaljör, hur känns det liksom? Nej, men det var bara Marcus som kom. Vi har många personer som vill komma upp och gratulera dig här. Thomas och Kerstin Hellner, kom fram. Jag måste bara fråga helt kort, vad har Marcus fått från dig, tycker du, Thomas? I egenskap, som person. Ja, det måste vara utstrålningen. Marcus, från hela LKAB, från vår personal och från LKABs ledning, så vill jag säga tack. Gällivare skidan som ska få 25 000 från landstinget. Och sen hälsar Kent Ögren också att när Hellner gick i mål på stafetten så var han så jävla glad, så han lovar till och med att Norrtåg kommer att gå i tid i framtiden, och det är det. Vi kan inte toppa det här på något annat sätt än att Marcus, vad säger du om att spela lite trummor?